senaste avsnitten. Jag heter Amanda Lightfield på Star Stable. Och... jag är Milo Winterlight. Fan vad nice. Okej, är det min häst där framme? Den ser ut som en lasagne. Så ela. Okej. Kan man inte bara lämna hästen och gå här själv? Jo, det kan man. Segt. Jo, det är bara att gå. Det kanske går snabbare att gå. Stackars häst som får ha dig som ryttare. Hade du tänkt att bara lämna hästen eller? Ja. Jag behöver ingen häst. Gå snabbare utan häst. Du har hittat mig, nu kan du lämna mig i fred. Ja. Han vill att jag ska lämna honom i fred, hej då. Nej. Jag får överlåga om det inte händer något på Facebook. Ja, hjälp! Det kraschar spelet. Vad? Du flög upp i luften. Vad fan? Jag vet. Jag tror jag har failat också här lite nu. Hur då? För att den här recordings... vet, jag har en sån här... vad heter det? Där FPS. Ja. Och den lyser rött när man recordar. Den lyser gult. Så du har inte spelat in? Jag vet inte. Den lyser rött nu i alla fall. Okej, men då vet vi inte om du spelat in innan. Nej, så vi får ta om allting. Nej! Jo, vi kör det här och sen tar vi om allting från början. Vi spolar tillbaka allting. Okej, okay, vi spolar. Vänta, chill. Jag ska bara springa den här sega häst. Fan. Men du kan ska vänta med det om vi ska göra om. Nej. Vi börjar här och nu och sen spolar vi tillbaka och så gör vi om allting. Du är så dålig. Hur kan man glömma att spela in? Jag vet eller inte, filma. Jag kanske kom åt en knapp. Jag tycker att alla ska kommentera under det här klippet och skriva hur dålig du är. Nej. Jo. Nej. Jo. Jag vet vad. Vadå? Det var faktiskt min hästs fel. Va? Skyller du på den? Ja. Alltså min häst är så lite speciell. Alltså den har ju levt sitt egna liv. Och den typ kom hem här till mig. Va? Ja. Vadå den kom hem? Ja, så det var helt sjukt. Den hade mina nycklar in till lägenheten och så bara kom den in genom min dörr. Och bara stängde av. Ja. Alltså det är helt sjukt. Helt sinnessjukt alltså. Ja, alltså att den gör så. Snodde den din lasagne också? Min lasagne? Mm. Nej, den åt jag upp själv. Ja, just det. Det är ju den som är lasagne. Nej. Nej. Jo. Nej, jag förlorade. Okej. Okej, ska vi börja om då? Jag avslutade det här loppet. Men jag är redo för att möta upp dig. Din jävla pajas. Okej, vi gör om. Vi gör om det. Ja, vi måste tillbaka. Jag trycker på telefonen men, här. Men du får läsa alla brev igen. Men inte svara på dem. Oh my god, min häst ramlade ner. För ett stup. Shit, ring för upp henne. Vi kommer att hämta dig. Din transport. Du transporterar till kristallet. Okej, ska vi ta om det? Ja, jag är redo. Du måste ställa dig. Men hallå, jag kickar ifrån klubben, men jag vill ha med när jag bjuder in dig. Du måste ställa dig på samma ställe, exakt där du stod. Okej, jag står exakt bredvid dig. Avslägsnar du mig från klubben? Ja, jag bjuder in dig. Jag är redo. Lite till fram. Gå fram lite till. Går fram, för folk kommer inte där. Gå fram lite till. Hahaha. Gå fram lite. Åh, vad fint det blev. Det svästa fänta. Okej, då kör vi. Tjoho! Star Stable med Amanda Lightfield. Oh yeah. Brigitta, vi är tillbaka igen. Åh, alla fans hurra! Wow! Var det lite överdrivet? Ja, lite. Hej, det är jag som är Brigitta.
Kom igen då. Fortsätt. Va? Nej, va? Ja, du ska ju säga vem du är. Aha. Hej, det är som jag, Amanda Lightfield. Aj, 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 för fan, värsta proffsykt. Okej, okay, det här är Star Stable. .com. Och vi kör om introt. Ja. Bla, bla, bla. Det är någon som skrev att din häst är farlig. Va? Ja. Nej, det var någon som sa till Emily. Mm. Okej, okay, nu har vi gjort det här introt. Då rider jag iväg. Hej då! Men rid inte ifrån mig, bara jo. Lämna mig. Hej då! Hej då! Men vad fan, det jävla hej då. Ost. Jag okay. Fångar dig. Nu fick jag en inbjudan till en ridklubb igen. Igen, och igen, och igen. Okej, okay. Och så läste jag allt där. Välkommen till Waterbrow, så stod jag hamnade till en sån egna musklubb. Bla, bla! Du sa, du kallade något annat förra gången. Oj, nej, nej! Välkommen till Waterbrow, så stod jag hamnade till en sån egna musklubb. J-klubb. Ej! Jag failade nästan. Oh my god. Och folk skriver, hej, välkommen igen, tack. Och sen? Jag har sabbat. Vad har du gjort? Kolla klubbinfon. Ja, vänta. Hur ser man klubbinfon? Under kartan så är det testhuvud typ. Ja. Vad... Vad är... Vad... Men jag ser ingen skillnad, eller vad är skillnaden? Är texterna för dig? Ja. Den är inte där för mig. Jag tänkte jag ska få tillbaka, men den kommer kanske när jag loggar då. Ja, men då kan jag fortsätta. Ja, vänta lite. Jag fick ett sms från ett fan. Jag måste bara svara på det smset. För att jag är så här översocial. Oj, oj, oj. Nej, men... Okej, så vi skulle kolla på... mina underbara fans. Ja, du hade ju fått lite brev. Du kanske ska läsa upp dem. Ska jag svara en andra gång också? Nej, då fyller du deras brevlådor. Ja, men då tycker de att jag är så underbar. Fantastiskt. They love you. Ja. Okej, så jag hade det lite här från Annie Blue Star, bla bla bla, hej hej hej. Annie Blue Star. Hej, spelar du Star Stable fortfarande? Ja, när jag är full. Du alltså. Victoria Eaming Girl, Victoria Eaming Girl. Men tjena Brigitta, jag gillar din Star Stable online på YouTube, kan vi bli vänner? Ja, skicka du. Men för frågan, för jag kan ingenting om det här spelet. Och så fick jag ju från den här bitchen. Hej! Okej, jag skojar. Jag skojar, jag skojar. I know you can. Let's go. Okej. Nej. Okej, så jag hade ett uppdrag. Jag ska... Kan du inte berömma min häst? Let's go. Jag vill inte göra hos den här kärringen. Va? Det fanns ett uppdrag här, såg jag. Oj, oj, oj. Nej, inte här. Här inne. Här inne. Ja. Alltså, det går ju verkligen, verkligen bra för dig. Ja. Den här kossan är ju så fin. Men eller hur? Liksom drogs emot den så. Här! Ja, vi handlar här. Justin Bieber Moreland. Justin Wanna Bieber. Det var ju fan bra. Hörde det? Va? Justin Wanna Bieber. Men, nej. Just... Jag vet inte hur jag ska få den där gamla kärringjäveln att ändra sig. Jag vet att min mor verkligen älskade min far. Det som inträffade var en fruktansvärd tragedi och inget som någonsin planerat, oavsett vad folk säger. Jag har det här brevet mellan min mor och min far från tiden innan de gifte sig. Det visar verkligen på en äkta kärlek. Jag har funnit på att visa dem för Jasper. Men aldrig riktigt vågat. Du kanske kan göra det. Förlåt dig igen. Ta det här breven och visa dem för Jasper. Det borde i alla fall göra något intryck på honom. Försegrat med en kyss mot taget. Vill du ha den här kyssen? Nej, inte av dig i alla fall. Okej, okay, så... Om jag fortfarande kommer ihåg rätt så är den här gröna saken jag ska till. Vadå gröna saken? Ja,
Det är en grön sak på kartan nu. Ja, det är det. Ja. Ha, fan vad bra jag är. Jag är så stolt över mig själv alltså. Du lyfter mig. Ja. Jag fick någon låt på hjärnan nu. Det är ditt fel alltihop. Nej, det är hästens fel. Nej, och då kom den in i din lägenhet igen, eller? Nej, i din lägenhet. Men jag bor inte i lägenhet. Nej, just det. Du bor i hus. Precis. Den kom in i ditt hus. Din pappa släppte in den. Ja, och så bara började den sjunga för mig. Ja. Och så sjöng den just i Bibeln för mig. Och trodde att jag skulle bli kär i den. Men det blev jag inte. Okej, så... Jesper och den här surgubben. Här kommer du igen med min pappa. Låt mig titta på den där. Du har två riktigt gamla saker. Jag känner igen hans dörr, är det sant? Är det verkligen min dotter som skrivit den? Har du varit med min dotter? Jag tillåter inte det. Jag kommer få fett med stryk. Jag läser det här brevet för min älskade dotter mjukna mitt hjärta. Vilken stolt idiot jag. Att kalla sig själv för idiot. Vilken stolt idiot jag har varit och det har kostat mig min dotterson. Självklart jag har lagfart den och Thomas Måland ska få den. Den här skitstöveln Mr. Campbell en skam för den här ön. Har du nyckeln till min förvaringsbox i Fort Pinta? I den ligger lagfarten. Hämta den och återvänd med nyckeln till mig när du säger något till Thomas. Från och med nu kan du rida som du vill över min mark. Du kommer till Fort Pinta inom att följa Fort Pinta vägen söderut. Ja. Yes, följ efter mig. Ja, nu kan jag rida här igen. Fy fan vad nice alltså. Oh yeah! Wow! Kom igen nu. Mm. Nej, kom. Följ efter mig. Ja, men jag ska se vad. Men, så följer du det här. Det lyser här. Vad är det här för något? Det är en ost. Den lyser inte för mig. För mig lyser den. Det är skitvackert. Mm. Ja, kom nu. Här ska jag ha min första kyss. Åh, herregud. Ja. Goliath, han är inte riktigt mal. Nej. Vad sa du? Jag pratar med min häst, okej? Okay? Vi har faktiskt också hemligheter. Ja, så att du har allting. Så du har din häst på besök? Ja. Ja. Jag sitter ju på dens rygg, så. Ja, hemma hos dig också. Du sitter så här på hästen. Med datorskärmen. Ja. Åh, men gud. Det hade varit lite coolt. Måste du vara seg? Ja, men jag råkade springa in i staketet så jag fick hoppa av hästen och visa den vägen runt om. Aha, okej. Okay. Yes. Åh, här vill man inte ramla ner så. Lol. Vad fan håller du på med? Jag ramlade ner. Gjorde du? Ah, kom igen häst. Ja just det, jag vet vad vi ska. Och det är precis som de gamla tiderna när du visar vägen. Va? Jajamän. Ja, men du ska hit. Jajamän. Jajamän. Använd nyckeln. Jag ska säga, har vi en bag. Det är min ryggsäck. Ryggan. Ryggan. Oh yeah. Ryggan. Okej, nu har jag det. Mm. Juridiska dokument. Kan man läsa det? Nej. Inte. Nej. Så ska vi dra vidare. 11 september 2008. Okay. Det här juridiska dokumentet innehåller förändringar i samhället i Morland. Inga hästar är tillåtet på området. Va? Alla hästar ska omedelbart evakueras. Oj san, där kom Tai. Tai. Ja, Tai. Hajao, Tai! Var det lite elakt du gör så? Ja. Nej. Oj, nu skrev jag
lite fel. Åh, det är så vackert här. Var är du? Jag hade... Oh my god. Jag kollade efter Thai istället för dig. Så smart jag. Kolla den här fyran alltså. Vad håller du på med? Ingenting. Jo. All right. Mr. 305. Där har den gamla ur stått med så visar att Thomas har rätt mycket ägat till stallmålen. Och med nyckel, jag tar ett hjärta. Och jag gick upp level, ding ding ding! Duktig! Tack!